Idag tänkte jag att vi skulle läsa boken Pojken som aldrig var rädd av Alfred Smedberg. Det var en gång en fattig torpare som hade 8 matfriska barn, men bara en enda ko. Nu var det likväl för torparfolket en stor välsignelse att Blomsterfina var den bästa kon som fanns i hela trakten, och de många barnen pysslade snällt och troget om sin kära ko. Om sommaren fick hon beta i den stora herrgårdshagen, och aldrig hände det att hon inte självmant kom hem när solen gick ner, snäll och förståndig som hon var. Men så en dag hände det ledsamma att Blomsterfina inte kom hem till kvällen som hon alltid brukade göra. Torparen gick halva natten och letade efter henne, men kom ensam och uttröttad tillbaka. Så fort morgonen grydde den följande dagen gick både han och hans gumma tillbaka med de äldsta barnen och sökte i beteshagen. De genomströvade hagen från den ena änden till den andra utan att finna sin ko. Slutligen såg de emellertid Blomsterfina spår i den lösa jorden. Men bredvid dessa spår såg de andra som var trampade av stora klumpiga fötter. Torparen blev förskräckt, för han begrep vem som hade lämnat dessa spår. Det var ingen mindre än det stora trollet i Hultaskogen. Man kan lätt förstå att det blev sorg och bestörtning i torparens lilla stuga. Att försöka få kon tillbaka var inte tänkbart, för ännu hade ingen människa vågat sig in i de hemska bergshålor där trollen bodde. Det var nämligen inte bara trollen man hade att frukta. Där fanns även 3 andra varelser som var nästan lika farliga. Den ena var Hultaskogens grönhåriga häxa. Den andra var Bälghunden, Hultaskogens argsinta vaktare. Och den tredje var Nallebjörn, Hultaskogens lurviga kung. Nu var det så att bland barnen på torpet fanns en liten pojke som hette Nisse. Det underliga med honom var att han aldrig kände sig rädd för någonting, hur hemskt och farligt det än var. Detta berodde på att han var så godhjärtad och snäll mot alla levande varelser. När Nisse fick höra vart Blomsterfina tagit vägen gjorde han sig genast i ordning för att gå till trollhålorna och föra kon tillbaka. Snart kom han in i skogen. Där var det inte lätt att ta sig fram, men Nisse var liten och vig så han kilade lätt igenom de risiga snåren och de täta dungarna. Efter en stund fick han se en häxa som satt på en klippa och snodde sitt gröna okammade hår. Det var skogsfrun, Hultaskogens snabbfotade rå. "Vad vill du här i min skog?" ropade hon. "Snälla frun, jag letar efter våran ko som trollen har rövat bort", svarade Nisse och gick vidare. "Nej, vänta lite", så skrek häxan och hoppade ner från klippan för att hugga tag i pojken. Men i detsamma fastnade hennes långa hår i grenarna på ett träd. Skogsfrun blev hängande och kunde inte komma ur fläcken. Hon sprattlade och skrek det värsta hon förmådde. Vilken annan som helst skulle nog ha skrattat och tyckt att det inte var mer än rätt åt henne. Men Nisse hade inte det sinnelaget. "Men det är ju synd om er mor lilla", sa han vänligt. "Jag ska försöka hjälpa er." Och så klättrade han upp i trädet. Och hur han nu plockade och snodde och lirkade med de stripiga hårslingorna så fick han slutligen häxan loss från trädet. "Du var med en besynnerlig kurre som hjälper en fiende", ska skogsfrun förvånad. "Jag hade annars tänkt att klå upp dig ett tag, men nu vill jag hjälpa dig istället." "Det var snällt mor lilla", sa Nisse glad. "Du kan aldrig klara dig mot de många farliga djuren här i skogen om du inte förstår deras språk", fortsatte skogsfrun. "Här får du en bit av en trollört som ingen mer än jag kan leta reda på. Stoppa in den i örat, då förstår du allt vad djuren säger." Ja, pojken gjorde som skogsfrun lärde honom, tackade och gick vidare. När han gått en stund mötte han den stora bälghunden som kom linkande på 3 ben. "Stackars lilla vovov", sa Nisse trohjärtat. "Du har visst gjort dig illa. Kan jag hjälpa dig på något sätt?" Hunden, som precis hade tänkt kasta sig över pojken, blev så häpen att han tvärt satte sig på bakbenen.
Du tycks inte vara lik andra människor, sa han. Det kan väl hända, menade pojken. Får jag se på din fot, far lilla? Hunden sträckte fram ena tassen och då såg Nisse att en stor törntagg hade trängt djupt in i den. Han drog ut taggen, la lite våt mossa på såret och förband det med några extra långa grässtrån. Det kändes skönt, sa bälghunden tacksamt. Jag skulle ha bitit öronen av dig, men det vill jag inte göra nu. Vart tänkte du gå? Jag ska gå till trollhålorna efter vår försvunna ko, svarade Nisse. Det var ett svårt ärende, sa hunden. De där trollen är inte att leka med. Men eftersom du botade min fot så ska jag följa med dig och visa vägen. Jag kanske kan hjälpa dig på något sätt. Bälghunden hoppade före och pojken kilade efter och snart kom de långt in i skogen. Efter några timmar fick de se Nallebjörn som gick och nosade efter tranbär. Den där får du allt gå i vägen för, sa hunden. Han skonar varken troll eller människor. Åh, jag tycker han ser rätt snäll ut, fast han är stor och lurvig, sa pojken och gick vidare. Men i detsamma fick björnen syn på honom. Han reste sig och gick emot pojken med ett förfärligt vrål. Det var en väldigt grov stämma du har, sa pojken och sträckte fram sin lilla näve till hälsning. Du kunde bli bas i våran sångförening. Uff, sa björnen och klev närmare. Ja, en dråplig röst har du, fortsatte pojken. Men vådligt snäll är du i alla fall som vill hälsa på mig med båda dina händer. Björnen skulle just till att sluka pojken då det i detsamma den grönhåriga skogsfrun kom springande fram ur skogen. Hon hade följt Nisse på avstånd för att se hur det skulle gå för honom i trollhålan. Den där pojken får du inte röra, skrek hon. Han är inte lik andra människor. Den saken har inte du med att göra, vrålade björnen och gapade ännu större. Skogsfrun hade en träpinne i handen och den slängde hon nu rakt in i björnens vidöppna gap. Där fastnade den mellan käkarna så att Nalle varken kunde vråla eller bitas. Fy, sa pojken, det var elakt gjort mot gammelfar som kom så vänligt och ville hälsa på mig. Men vänta lite så får vi se om jag inte kan hjälpa gammelfar till rätta igen. Nisse letade reda på en lagom stor gren och började peta i munnen på Nalle. Och hur han vände och petade och vred så fick han slutligen loss träpinnen. Åh, det var duktigt gjort, sa björnen med en belåten grymtning. Du är en pojke med ruter i, det ser jag. Jag hade annars tänkt sluka dig en munsbit. Men nu går du fri för Nallebjörn, så länge du lever. Vad gör du här i skogen? Jag letar efter våran ko som trollen har rövat bort, svarade Nisse. Du är modig du som vågade ut på sådana äventyr, mumlade björnen. Jag har lust att följa med och se om jag kan vara till någon tjänst. Ja, och så gick de iväg allihop. Bälghunden lunkade före, pojken travade efter och sist i tåget lufsade Nallebjörn. Men Hultaskogens häxa, det grönhåriga skogsrået, smög i förväg för att se hur äventyret skulle avlöpa för pojken. Så kom de fram till berget där trollen hade sin håla. Ingången var stängd av stora stenblock, men det fanns en liten öppning. Där kan du krypa in, sa björnen till Nisse. Och vill trollet göra dig något illa, då ropar du bara, Nalle, kom in! Jag tror nog inte det behövs, sa pojken. Men tack ska du ha för löftet i alla fall. Och så kröp han in genom den trånga öppningen. Han kom in i en stor håla och där stod trollgubben. Han var anskrämlig att se på med sin långa näsa, sina ludna armar och gröngula ögon. Och se, vid spisen stod blomsterfina. Nej, vilken liten puttefnasker, ropade trollet och lyfte upp Nisse i luften. Var i allan tider kommer du ifrån? Snälla beskedliga troll, sa Nisse hövligt. Jag vill bara hämta våran ko som har råkat komma in här i hålan. Jo, det kan du inbilla dig, skrockade trollet. Jag behöver lite mjölk ser du, och gumman min också. Men du ska bli en präktig stek till kvällsmat. Så fort mor kommer in ska hon sätta på grytan. Åh, nu luras du bara, sa Nisse. Så illa vill du nog inte bära dig åt mot en liten pojke som aldrig har gjort dig något ont. Vad pratar du för dumheter, röt trollet. Är du rädd?
Nej, inte är jag rädd för dig inte, sa Nisse käckt. Du är alls inte så elak som du låter, det förstår jag nog. Nej, maken till pojke har jag då aldrig sett, brummade trollet i största förvåning. Mor, kom genast hit och elda i spisen. Trollgumman kom inrusande från en sidohåla och började elda. Det var snällt mor lilla att du skaffade lite varmt åt gubben din, sa Nisse glatt. Men nu kan det nog vara på tiden att jag ger mig iväg här med Blomsterfina. Då tog trollgubben tag i pojken för att slänga honom i grytan. Nu är det visserligen så att de flesta varelser kan övervinnas med vänlighet, godhet och ädelmod. Men mot trollen, där hjälper endast styrka. Detta begrep nu också Nisse och därför ropar han: Nalle kom in! Nalle kom in! Då skulle du sett. Med sina väldiga ramar kastade björnen stenblocken åt höger och vänster så att gnistorna yrde i luften. Sen rusade han in i hålan och efter honom kom skogsrået och bälghunden. Nallebjörn grep trollgubben om nacken och slängde honom på golvet. Pojken blev fri och sprang in i ett hörn. Bälghunden högg trollkärringen i skinntröjan så att hon satte sig pladask ner i vattenbaljan. Och du skulle ha hört hur lustigt det sa smack när vattnet skvatt upp i taket. Men skogsfrun smög sig fram och löste repet som Blomsterfina var bunden med. Nisse var inte sen att klättra upp på Blomsterfinas nacke och gripa tag om hennes horn. Tack ska ni ha för hjälpen, ropar han. Sen madade han på Blomsterfina. Hopp min lilla ko, hopp min lilla ko. Med pojken på nacken och svansen i vädret satte Blomsterfina iväg. Nisse svängde sin mössa och ropade hurra! Det gick i galopp över stock och sten och när solen gick upp var båda välbehållna hemma vid torpet. Att det blev stor glädje behöver inte sägas. Men trollen blev så förskräckta över att Nisse genom sin hjärtegodhet skaffat sig hjälpare bland deras egna vänner i skogen att de aldrig mer vågade visa sina långa näsor i herrgårdshagen. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut.